Vi snackar sen. Yeah. All right, är det bra med? Ja. Okej, ni ser glada ut. Varför är ni det? Gissa. All right, jag tänkte så här, ni kan få ställa vilka frågor ni vill till mig. Ni är inte journalister, så jag tycker jag är med till skillnad från dem. Så att, då är det liksom roliga frågor helt enkelt. Så att, feel free, ställ vilka frågor ni vill, var inte blyga. För jag är inte blyg. Det kommer alltid vara den roligaste tiden. Det spelar ingen roll vad jag gör när det kommer till musiken egentligen. Den roligaste tiden var ju i skolan. Så ni som går i skolan, passa på att ha kul. Så sen blir det allvar liksom. Alltså, jag ska också betala räkningar liksom. Det är skittråkigt. Det sjukaste jag har gjort. Fattar ni nu vad jag menar? Det är så jävla roligt att få frågor från... Det sjukaste jag har gjort. Nu måste jag tänka liksom bara... Jag kan inte säga det sjukaste jag gjort, det skulle aldrig göra. Men vad fan har jag gjort? Ja, vad är sjukt nog? Jag vet inte, jag tycker alltid jag gör är lite sjukt. Och när det kommer rent artistiskt, om vi ska säga det så är väl ändå det sjukaste jag har gjort att dansa i ett vattenfall på en scen med en jävla massa elektricitet. Jag minns då när jag skulle göra det, jag gjorde det även på min konsert som är 2012. Det är det konstigaste jag gjort, för det är så konstigt beslut att utsätta sig för det. För det är så mycket elektricitet på scenen. Och ändå står jag och tycker att det är skitkul att dansa i vatten liksom, med typ en mikrofon i handen. Så det är väl en av de sjukaste grejerna rent artistiskt sett. Sen privat, jag lovar dig, vi ska inte gå in på det nu. Så att, vi tar det en annan gång. Och stripped. Det är så många som har frågat varför den heter stripped. Som att jag ska strippa. Men... det ska jag inte. Det lovar jag. Eller vem vet. Jag gör ju sjuka saker som sagt. Men nej, den handen är helt stup för att man kommer nära liksom. Tanken är att man ska komma nära publiken på ett annat sätt än vad man gör på en festivalturné. När man är så långt bort och det är så mycket folk. Här blir det snarare att jag kommer väldigt nära. Första paket sitter liksom rakt framför en och man får en annan kontakt. Så det ska bli kul. Alltså att spela, det spelar ingen roll om man kommer två eller femma. Och att Mons skulle vinna var så klockrent och jag är helt glad för hans skull. Han var svinglad. Och vi bor grannar faktiskt. Så att jag ska ge en lite tips över några FIFA-matcher. Typ. Men så jag var ju liksom skit. Jag tyckte rätt person vann. Sen som sagt, komma två eller femma, det spelar ingen roll. Det viktiga är att Sting går bra. För det är ju musiken. Och den har ju gått så jävla bra så att någonstans är det en seger i sig. Så att nej, därför tror jag det är väldigt bra. Hade Sting floppat, om ni inte hade gillat den typ, då hade jag inte tagit det lika bra. Det är det som är fokuset. Liksom. Alla Helsingborg-spelningar är alltid sjukt roliga för man kommer hem, det är så mycket familj, det är vänner, det är ni alla och det är så mycket tryck liksom här hemma. Så jag tror att typ Pop Explosion, premiären, då fanns inte arenan, då körde vi IH. Jävligt ny lokal. Eller inte. Det var jävligt sliten lokal. Alltså. Men det var kul och jävligt roligt. Och även Helsingborgsfestivalen varje gång. Alltså de giggen, det är alltid de jag kommer ihåg efter sommaren. Alla andra gig är klart att de är skitroliga. Men det är alltid speciellt att vara på hemmaplan och då utmärker det sig. Så om man ska säga de jag minns, det är verkligen de här hemma. Liksom. Bara så ni vet så har ni en stående inbjudan till ett ställe som ni vill tacka ja. Och jag har alltid sagt bara att nej, fan, jag tror inte det. Alltså. Jag tycker liksom att någonstans det har ingenting med musik att göra. Och jag gör ju musik. Liksom. Så att då skulle det kännas som att jag var med i programmet för att jag var känd. Vilket är anledningen till att de frågade. Vilket jag köper inte det. Liksom. Så att jag är ju musik. Så därför så är jag bara med i musikprogrammet. Liksom.
Så, men vem vet, den dagen man vill bli folklig eller något. Jag är inte intresserad av det nu, jag vet inte. Så att någon dag säkert, men inte på, om 10 år, då lovar jag dig, då kanske jag kan tycka jag. Bäst av mig själv. Att jag, ja, jag tror att, okej, okay, att jag är väldigt driven och bestämd, målinriktad, om man säger. Det tror jag är en av mina positiva sidor bland alla de andra negativa. Så att jag tror det får man väl överväga. För att det är väl det som har tagit mig dit jag är. Och alltid när jag gör någonting så, det alla säger till mig är alltid just det, att jag vägrar sluta jobba liksom. Jag kan ringa mitt skivbolagsfolk 1 på natten, liksom. De blir tokiga liksom. De bara, vi är lediga. Men jag tycker inte man är ledig liksom, när man jobbar med musik. Det är man inte, aldrig. Det är klart att jag älskar när folk kommer fram och ger en bra komplimang. Men det är ju lika många som kommer fram och är otrevliga. Och jag är trevlig så länge folk är trevliga mot mig. Såklart. Men sen, det är inte alltid det är så. Och då är jag inte trevlig, kan jag säga. Men det är klart, man blir inte glad. Liksom. Så att det är en negativ sak. Sen är det klart att står man i en toalettkö så vill man stå och skriva autografer eller ta en bild, en selfie med folk. Här i toaletten, Eriks Arden, yeah. Det är inte ascoolt. Men samtidigt, allt det positiva väger ju upp det negativa. Så att i slutändan så är det positivt. Så att, ja, jag ska inte klaga, verkligen inte. Men när man kommer hem här, på ett sätt så är det underbart att gå ut här. För det första så känner jag så mycket folk. Since way back, när jag var yngre. Sen att, ja, men folk uppskattar det som sjukt när man kommer hem och ser en på gatan. Att man är helsingborgare. Det blir någon slags hemmakärlek. Och den är ju underbar. Det som är det underbara med att komma från en mindre stad och inte komma från en av de största städerna. För då tror jag man får inte samma hemmakänsla. Fastnar jag? Så arg, jag blir sur. Alltså, jag vet inte, gillar du denna vinkeln? Så under det. Jag gillar inte den. På kinden? Ja. Okej. Okay. Förlåt, men jag vill inte ha några nya sådana flickvänsrubriker. Jag har så många flickvänner nu till, så man syns med dem så är man ihop. Ja, okej, okay, jag får ta. Det här är det. Känner ni?